Hej! Jag ska visa hur du använder innehållsförteckningen i uppsatsmallen. Här har vi innehållsförteckningen och ni ser att vi har gulmarkerat en mening här så att du ska komma ihåg att inte ta bort den utan låt den ligga kvar och uppdatera den istället. Ni ser att här ligger det kvar rubrikerna från själva uppsatsmallen och jag har börjat skriva i den och ändra i rubrikerna till det som jag ska skriva om, upphovsrätt. Så ni ser att jag har ändrat lite grann här i rubrikerna. Jag går tillbaka till innehållsförteckningen. Jag markerar den på det viset. Och sedan går jag upp till referenser i menyn. Och här finns något som heter uppdatera tabell. Så jag klickar på den. Och då ser ni att den uppdaterar till mina egna rubriker. Och på det viset så kan du fortsätta att justera och lägga till rubriker i din uppsats. Och sedan markerar du innehållsförteckningen och så väljer du att uppdatera den. Så det är faktiskt jätteenkelt att använda innehållsförteckningen. Nu är det din tur. Lycka till!